Behövs ett sånt här program som Djävulsdansen? Behövs det, tror du? Är det viktigt att vi har sånt här program? Det är bara käbbel. Ja. Det är bara käbbel. Sluta med det. Det är bara käbbel. Sluta med det. Men jag ställer ju bara en fråga. Nej, frågar, är du redo att sätta dig och förhandla nu med oss? Är ni mogna nog? Ta bort den. Ta bort den. Behåll den där. Nej, men... Ta bort den där. Ta med den där. Nej, men jag har ju bara... Jag ställer ju en fråga. Jag ställer ju en fråga här, Robert. Nej. Robert Gustafsson, tack så mycket.